Vi är live ifrån LG Studio i Göteborg idag och vi har hittat en väldigt intressant kille. Han heter Daniel Brasar, som du kan se honom på bilden bakom mig. Det är Daniel Brasar jag har på telefonen. Jajamän, jag är med dig. Ja, härligt, underbart. Ja, vad är det för dag idag? Det är tisdag, det är imorgon som möter ni, vem är det ni möter? Kristianstad har vi, borta. Okej, vad... Är du taggad, som det heter? Eller du har inte hunnit? Du har inte hunnit bli taggad än? Nej, vi tränar idag först nu och sen får man börja ladda för matchen imorgon. Okej. Okay. Det kommer. Precis va. Du, känns det att det är väldigt tätt mellan matcherna? Eller hur känns det? Ja, det var det ganska mycket matcher tycker jag. Och vi har väl inte haft tur med oss eller spelat bra. Så det var det jobbigt tycker jag. Ja, absolut. Du, jag har det väldigt tight nu. Det är väl egentligen bara Mörrum som så att säga, sladdar, om man säger så. Ja, tyvärr så är det vi som ligger efter och inte riktigt med i riket. Men det är kul att vi är tight i tabellen. Vi ska inte fram till det. Vi passar vidare och vi är en del i spelet, om man säger så. Jag tror att ni har någon chans överhuvudtaget att nå den fjärde platserna? Chansen finns väl fortfarande? Jag vet faktiskt inte om det finns en chans överhuvudtaget, men då ska vi ha alla resultat med oss. Och så måste ni vinna matcherna också, som ni har kvar. Ja, precis. Det är mörkt ut. Ja. Men ni vann över Kallinge, det stämmer? Ja, vi vann över Kallinge på straffar där. Så, vi har spelat bra vissa matcher, sen har vi gått ner oss alldeles för mycket. Vi har bara inte haft någon jämn nivå, tyvärr. Nej. Har ni gott om folk eller ont om folk, eller vad är det som händer, tror du? Nej, vi har haft gott om folk tycker jag. Vi har varit fullt upp så gott som hela tiden och vi har inte gjort så mycket mål helt enkelt. Vi snittar kanske 1,5 mål på match och då vinner man ingen match. Absolut inte. Nu har ju du så att säga... Blekinge är ju ett hockeyfäste, det vet vi. Och du har ju varit i Karlskrona, du har varit i Kallinge och nu är det i Mörrum. Kommer det bli någon mer klubb nere i Blekinge, tror du? Nej, nu får de slut med det, tror jag. Det har bara blivit så. Det har blivit så. Okej. Trivsa ner och lagna lega inom ett bra avstånd som man har kunnat stanna här utan att flytta. Så det har varit kanon. Du är bosatt i Blekinge? Ja, jag bor i Karlskrona. Ja, okej. Okay. Ja, är det 6 mil eller 3 mil? Vad är det till Mörrum? Det är 6 mil till Karlsson, Mörrum. Ja, vi såg ett reportage. Det handlar om 3 mil mellan de där hockeyorterna i Blekinge. Upplever du själv att det är ett av de hetaste områdena i Sverige när det gäller hockey? Ja, absolut, det får man ju säga. I och för sig så är vi på division 1-nivå, men det är ju stort intresse ändå. Det är ju. Och det är väl här när man ska spela. Ja, det verkar ju så. Vi måste ju ta lite Brasar. Det är ju ett välkänt namn i Hockeysverige. Det är alltså Brasar ifrån, är det Leksand alltså? Jajamän, det är där vi kommer ifrån. Okej. Ja, det stämmer. Var det där du startade hockeyn? Ja, han är väl född in i hockeyn och växte upp i Isfalla. Okay. Hockey är naturligt val. Ja. Du har alltså spelat i Leksand, men vilken nivå har du varit på där? Har du varit på högsta nivån där? Eller vad? Nej, det var till juniornivå här på Leksand. Okej. Okay. Sen har jag flyttat runt lite grann överallt. Ja, innan du, första gången jag så att säga, hade kontakt och fick lära känna dig, det var ju i Karlskrona. Har du varit innan på något annat också, eller? Innan Karlskrona så, och det beror jag var det också. Okej, okay, så du har varit runt lite grann. Det kan vi passa på innan vi avslutar med så att säga, morgondagens match. Hur upplever du nivån nu på Division 1-hockey? Om du jämför från år till år, hur känns den i år? Jag tycker serien i Division 1 var lite bättre förra året faktiskt. Den kanske förlorade lite slag just när Karlskrona gick upp och sådär. Men annars tycker jag det är bra. Många spelare som går från Division 1 och utvecklas steget upp till Allsvenskan. Så
det är en bra nivå tycker jag. Okej. Jag funderar ju på när du kom till Kallinge där. Var det så att säga, det kändes ju som det var det ett lyft när du kom dit då? Absolut. När jag kom till Kallinge så ja, fick jag tillbaka glädjen där och det var fantastiskt roligt. Jag hade en utmaning där att gå upp till ettan och det lyckades ju med. Och första året i ettan gick ju fantastiskt bra. Vi gick ända till kvalserien och inget tag som jag trodde på det. Ja, det är en fantastisk resa. Ja, och det verkar ju som man fortfarande så att säga, är på G som det heter. Ja, absolut. De har en bra läge här nu och går vidare. Och det var ett bra lag med bra fart. Så de kan gå långt i år igen. Ja, absolut. Du, om vi då återknyter till morgondagens match där mot Kristianstad. Hur har ni varit i tidigare möten i år mot Kristianstad? Ja, det var jämnt. Jag tror vi har vunnit ungefär lika många matcher. De vann senast i Sadden. Den sekunden kvar och sådär. Det var tajta matcher. Okej. All right. Nej, men vi får ju hoppas på en bra match imorgon. Och sen hoppas vi också att du själv och förhoppningsvis någon ytterligare spelare från Mörrum. Säger man Gojs eller säger man bara Mörrum? Vad brukar man säga? Ja, det är Mörrum brukar vi säga. Det är Mörrum, okej. Förhoppningsvis en intervju för att vi befinner oss väldigt nära så att säga, där ni så att säga, finns på isen, va? Ja. Ja, okej. Okay. Absolut. Absolut. Okej, då tackar vi så önskar vi lycka till matchen imorgon. Ja, tack mycket. Ja, ha det bra. Hej.